Det senaste där vad gäller konkurshotet för Ängelholm? Ja, det senaste, det är inga förändringar egentligen från igår till idag, va? Utan det som sker, det är vad vi förklarat och förklarat de senaste dagarna. Det är att vi kommer att kriga över helgen och vi kommer att kriga fram till mitten nästa vecka. Och vi hoppas att vi har en lösning fram i alla fall tisdag och onsdag. Det handlar om 850 000 som måste in. Hur troligt är det att ni kan lösa det innan det är för sent? Ja, det är förutsättningarna. Vi utgår ifrån att vi klarar det i alla fall. Hur jobbar man i nuläget i styrelsen för att lösa det här? Ja, det är mycket samtal, mycket diskussioner. Så att det är brett, så brett vi kan. Hitta de som har hjärta och som har pengar. Jag förstår att ni inte vill ge upp hoppet, men hur hoppfull känner du det längst inne i hjärtat ändå? Jag är väldigt sorgsen i hjärtat, men jag är väldigt hoppfull. Och förutsättningarna finns bara att vi ska klara av det. Det finns inget annat egentligen. Så den här kvällens match mot Sirius är inte det sista vi ser av Ängelholm? Den är kvällen och matchen njuter vi av först och sen så krigar vi vidare. Va? Och jag tror vi får en bra fortsättning resten av säsongen också. Som sagt, ni är i stort behov av pengar, fortfarande ganska tunt på läktaren. Vad tror du om publiktillströmning nu när ni verkligen behöver den? Ja, där är ju inget nytt överhuvudtaget. Vi kan väl hoppas att den här drivet i media har liksom gjort det positiva och att folk upptäcker att det finns en elitfotboll i Ängelholm och att vi kan kriga och att det hjälper varje inträdespeng och varje krona vi kan få in även här på arenan, vilket naturligtvis ger en återbetalning på en väldigt bra fotboll. Om du får sätta ord på dig själv, hur illa ställt är det? Hur nära konkurs är ni nu? Ja, alltså vi är ju nära konkurs under förutsättning att vi inte hittar till lönerna. Det är inte vårt krav från styrelsen utan det är killarnas krav och det är ett berättigat krav i sig. Va? Det är liksom inga konstigheter i detta, va? Utan de har sin rättighet att ställa de kraven. Har du ett jobb och du ska ha betalt så ska du ha betalt helt enkelt. Va? Och, så att där skiljer liksom ingenting i sättet att se på det. Det är bara det att det är tufft att hitta i mellanperioderna mellan förbundspengar och likviditeten när det inte kommer in någonting. Så att, jag hoppas detta gör att vi kan få de här 12-1500 på läktaren i alla fall. Dels för fotbollsintresset och dels för att det ger i alla fall till domarna och lite mer. Du har i tidigare intervjuer uttryckt en besvikelse mot spelarna att de ställer det här kravet. Känner du fortfarande så? Ja, men det kan man alltid göra. Va? De känner säkerligen en besvikelse över styrelsen att vi inte har fått fram pengarna. Så kan vi få lov i alla fall känna en besvikelse över att vi inte har fått 14 dagar eftersom egentligen hade det inte påverkat någonting för spelarnas del. Va? Nu har de ju inte ställt 100 kravet när deadline är nu. Va? Men vi får väl se om de gör det idag eller de gör det imorgon eller på måndag. Va? Men jag hoppas vi kan kriga ihop och jag hoppas efter denna veckan eller mitten på veckan att vi kan vara lyckliga tillsammans igen helt enkelt. Hoppas förstår jag att du gör, men känns det rimligt att ni ska klara det? Allting är rimligt så länge det inte är ett slut.